Det blir inte på mig, det var inte jag som la mig på det. Nej. Det ser ut som hon ska lägga sig och rulla som hon brukar göra på leksakerna. Nej, Sinna kan du inte göra. Det ser precis ut som hon vill göra det. Åh, hon fick levande leksak. Jag är också med den med röven i vädret, sen ska du se. Jag har fått en vasthandlad kompis in där. Ja. Hon blöt sig när jag vänt öronen.